Va? Spanar deployment, Klissit. Springer piphus direkt där? Ja, eller klistrare. Ja. Brushar piphus, bara smoker upp. Men jag springer, jag vet inte fan, jag springer någonstans. Jag springer inte där på höger sidan. Ja. Vi försöker i alla fall. En vänster, jag smoker lite. Han skjuter inte mot mig. Jag är en på vänster rosa, så vi måste handla så. Nej, en pipus tar mig. Vad var pipus? Vad var det? Han är inne i pip. Två pipus, en lång vänster. Vi borde egentligen spåna sätta och försöka trycka ut det här, borde kunna gå. Det är en uppe pipus. Han står bakom ventilationen vid pip. Jag kan inte göra så mycket själv, jag spottar en. Ha det lugnt där, håll ryggen. Ska försöka kolla om jag kan pika lite mot... Jag kan ju smoka pip och så, han är uppe på pip. Ja, han står uppe på ventilationen. Men jag kan ta ut han, chilla. Han är död. Nice. Oh, nära. Kom in bara. Ha han i ryggen. Han är död, två döda. Pusha. Ja, trycker. Ja, jag trycker. Jag trycker. En riktigt långt vänster, han har sprungit runt i huset här till vänster, nära oss. En i trappan. Och en ja, död trappan. På trapp. Bra, så det är två på vänster nu. Jag går in och plantar. Aj, trapp igen! De har resta trapp, de har två trapp. Ja, en kvar i trapp. Ja, men de restade där, de måste vara två där. Sök lägga den ner någonting så ingen ser dig, så kan vi göra en ny push från vänster. De är riktigt många runt bomb just nu. Jag spanar dig, Skar. En är dock i vänsterhuset här. Jag spanar dig med, bara ligg där typ. Ja, jag fick skräpp på. Alltså, jag blev skjuten från höger. Jag fick träff med dig. Alltså, det är så god. Uppe bombus. Jag boostar. Oj, bra granat. Då kan man boosta. Ska, kom in. Jag fick en på bombus. Jag kan hoppa över. En på bombus är död i alla fall. För att jag fick. Då var han för att sätta. Han måste backa lite eller. Jo, jag vet. Jag går ut och kollar här. Ja, där står han. Han hade backat, han är död. Fick han till vänster där? Ja. De är två uppe på bombhus, för att jag dödade en här nyss, så nu är han där igen. Börja pusha pipa. Nej, de får mig. Jag står inne hem. Var är det då? En Q spånar mig, Krist. Han spånar på Skar, Krist. Jag har lite koll på vänster just nu bara. Jag tittar bara in i banan just nu. Kolla om man har grämmen här på vänster, men det är en banan då, som det är minst två bombus och sen förmodligen den som håller vänster på något sätt. Alltså om det var två roofet förut, det var en som sköt mig, han stod inne på sight. Ja, en är vid suggorna. En är vid suggorna. Och en trevåning. Och en framför Rosvall. Har vi en trevåning är spottad, jag såg längst upp här. Den tredje borde ju vara uppe i bombhus. Det gör en sån. En buss! Ja, en står i trappan. Nu har vi alla. Okej, nu är det tre stycken. Ja. De är spottade. En står i trappan, bomb. En suggan. Han står i suggan, han står i bilen. Nej, han har backat. Jag träffar han jättebra. Du borde kunna springa. Ja, jag är typ i pip i alla fall. Har ni granater till han? Jag står i... Ja, trevånig skjuter mig. Trevånig där. Jag är här, Rosvall. Spana på mig, Skar, om du kan. Ja. Vi måste få ut trevåning om vi ska kunna ta bomben. Det är en uppe på bomben. Får vi tre bomben kan vi ta på bomben. Bomben? Nej, han är så skadad alltså. Och här kommer en banan där, Jag står kvar där, nej, jag går med dig så. Kom med mig så vi får han. Han röp. Han är död, nu tar vi en på bomben. Ja, en kommer moskén, en kommer moskén. Nej, en står vid sugen här, en står vid sugen här. Och en vid bilen till och med, tror jag, det är två där. Jag går på mega res. Alltså, vi är så dålig. Aj, fan. Ja, jag dog igen. Suga fortfarande. Nej, nej. Jag dog. En kommer på det, en kommer på det. Nej, jag blir jagad av trepest. Synd att alla dog. Jag spånar smoke och gå. Ja, en är C-gate, alltså jag det är dumt att låsa sig allihopa. Ja, jag spånade. Ja, gör det. Ni får jobba i sakta fram så jobbar Rosa. Han tar mig igen. De har redan kommit fram. Eller här. De är framme på högerna. Har du smoke, Skarm? Jag vet. Fika eller? Det är en uppe på huset där borta. Jag fick han, men de är två stycken som har agrat in i gången. Okay. Han hoppade ner, han hoppade ner. Stenhårt nu, tycker jag. Ja. Det är lugnt. Ja, det är lugnt. Han dör nu.
Ja, då drar vi vid bilen, vid bilen. Kukgranat. Om vi kastar ut han så borde vi kunna komma framåt. En står högre också. Den är leveln. Bakom den här väggen. Ressa mig så kan vi koka mat. Nej, jag ser inte. Ressa, ressa, ressa. De på, han på höger måste. Ja, jag fick en, men jag dog. Ressa mig också. Ja, jag dog ressa på. Är alla vi dödade nu? Ressa, ressa, ressa. Men jag kan inte ressa. Varför då? Ni andra måste ressa när vi är två döda, så då kan vi inte stå och skjuta. Jag ressade upp, två pers. Jag hann inte ställa mig för jag dog för dumt. Men var dog ni ifrån den? Jag dog på den från höger. Okej. Okay. Är den nära va? Jag tänker nog på dem. Jag är ju in i väggen. Perfekt. Är nu riktigt nära? Ska vi trycka honom sånt eller? Jag går på resa då. Han är kvar där fortfarande. Skjut lite nu, skjut lite så vi kan gå och resa. Han står ändå bara. Den svan som är nära. Jag får inte ihjäl hans. En back. Jag har smoke så jag kan smoka vänster men vi ska ta honom på höger. Han nära. Måste ha mig. Han verkar ha backat vänster. Han stod vid den där vita förut. Han har backat suggen han. Han är i huset nu. Ja, precis. Han har också. Han sprang därifrån också. Du behöver granat på höger. Jag kan smoka bilen också. Egentligen bara springa. Jag skulle jag säga. Han är, vi är han på höger, vi måste skjuta. Det är han som är farlig. Så om vi dör där kan vi kanske skjuta. Tryck nu, eller? Ja, vi rör oss inte. Jag går fram till denna. Han är nära dig nu, Skar. Han är nära dig. Han är nära dig, Skar. Ja. Växeln på vänstern fick mig nära. Kuk. Ressa Ros? Ja. Han har grabb. Han är kvar där. Ja, jag dog från den andra killen. Fan. Fick du inte vänster, Klytet? Nej. Fick inga kills. Oh, ja, det är så. Alltså där när vi har folk i trevåningen, där bor vi gärna bättre. Då har vi två.